allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Jag håller på att spela lite Minecraft och jag typ hittade någonting. Och jag tänkte liksom, men det är sån här music disk. Så jag tänkte att den ska spela. Och sen hände någonting jättekonstigt med den. Och jag kan visa er. Okej, nu är jag bara inne i en annan värld, men okej. Oj, förlåt, fel knapp. Pigstep. Den här, Pigstep, den känner ni igen. För ni som inte känner igen den, här har vi den. Ja, bra, ni känner igen den. Okej, men då ska jag liksom bara ta en sån här jukebox. Det här är inte editat för ni som tror. Jag kan bara stänga ner Google eller vad det heter om ni vill. Och sen inga typ cuts eller någonting. Bara bloop. Varför? Jag fattar inte. Varför? Oj, det var fel. Jag fattar tyvärr ingenting. Kommentera om det här är någon update eftersom det här visste inte ens jag om. Alltså det här är bara jättekonstigt. Ja, tack för att ni tittade. Det här får jag utforska mer. Hej då.